Det är en legend ingen någonsin kan glömma. Alla trodde att kung Koopa hade lämnat svampriket för gott. Då slog han till och anföll med sitt domedagsskepp. Kung Koopa var tillbaka och med sig hade han den största faran hittills. Sina Koopa-ungar. Genom att använda sina superkrafter räddar Mario Brothers prinsessan Flugsvamp och slår tillbaka Koopa-familjen. Ja, jag tror ju att Juniors dåliga rykte har skrämt bort dem. Hej, vad dum du är. Junior är jättesnäll. Va? Kissy, vad gör du? Var är vi någonstans? Det ska vi snart ta reda på. Mario, jag tror inte att vi är kvar i svampriket, va? Du har rätt. Om inte det där är Brooklynbron, va? Mm. Där är ni ju! Ni är väl barnvakten? Det är Junior som släppte in er förstås. Och det är väldigt bra att ni två, för Junior är så krävande. Det här är telefonnummer till doktorn och det här är till teatern. Men när vi är... Här i kylen finns det jättegod lasagne. Hej, lasagne! Men vi är inte... Shh, lasagne ser god ut. Vi är tillbaka 22:30. Och skulle ni vilja bada Junior, ha en trevlig kväll, för det ska vi ha. Vi sticker snabbt som attan innan de hinner ändra sig. Mamma mia, brorsan, vi har visst blivit barnvakter. Ja, vad gör vi nu då? Kurra gömma! Leker kurra gömma! Och ni töntar förstå! 98, 99, 100! Oj, oj! De kommer aldrig att hitta mig här inne! Oj, oj! Tiden är ute, vi kommer nu! Åh, vilket festligt ställe! Yippie! Det här är livet! Titta! Hoppas de där bröderna aldrig hittar mig! Titta, vilken konstig bil! Joho! Här är en människa! Joho! Oj! Oj, vilka konstiga typer! Vem är ni och var är jag? Du är i svampriket! Och jag är Fuskiskopa! Jag är Buffelkopa. Kaxe Fanekopa. Och är du fiende till Mario-bröderna, då är du vår vän. Bra! Jag tror att de där knasiga Mario-bröderna följer efter mig. Ska vi skoja med dem? Visst, det här verkar bli en givande vänskap. Åh, oh, Solomeo, om Junior är här går han inte säker. Mario, Luigi, hjälp! Oh! Junior, var är du? Var är du? Vill ni att jag skriker ännu mer? Nej, de har nappat på kroken. Åh, oh, nej, spottor som spottar upp sig. Oj, vad häftigt. Luigi, klappa till. Hör du, Junior, om du kan lura hit dem så ska vi ge dem en läxa som de aldrig glömmer. Titta där, där är han! Mario, Luigi, hjälp mig! Hjälp! Buffelkopa är där! Han ska få! Jättekul! Jag kan knappt vänta på att få se deras miner. De stack in här. Kom igen!
Hej då, barnvakter! Vad är det de håller på med? Vi har just fångat ett par knasiga, korkade barnvaktsbröder! Mario, vi har visst gått i fällan. Det var stenkul. Ja, men du har inte sett allt. Killar, det är väl bara på kul. Visst, visst, visst. Jag roar mig kungligt. Vad håller du på med? Fyller grottan med lava. Vad tycker du att det ser ut som? Grabben, du var till stor hjälp. Men sanningen är att vi inte gillar dig. Så vi måste göra oss av med dig. Så här. Där kumpar liksom är komplett galna. Det finns något farligt här. Vill hem till mamma. Det är en dröm. Hett i den här gamla vulkanen i natt och gisses! Om vi inte kommer härifrån blir vi stekta! Mario, jag sitter fast! Sådär, ja! Det var nära ögat det. Såg ni minen på det där lilla blekansiktet när vi hivade ner honom i röret? Oj, Junior är spårlöst försvunnen. Hans mamma blir nog inte särskilt glad. Se upp! Bumpattack! Du, Luigi! Ska vi ge den där dum-dum-bumpen en Super Mario supermatch, va? Ja! Det gör vi! Ja! Super Mario! Stå på nu då, Mario! Mario, Luigi, är ni där? Mario! Okej, killar, vi ger dem lite eld i baken igen. Yeah, vi steker de där italienska typerna och det där blekansiktet. Hear the soldier! Thank you.
Ja, vi heter ju inte super för inte. De trodde vi blev superstekta. De där Koopalings överhettade vulkanen. Och snart exploderar den! Oh, kom Junior! Vi måste sno oss och plugga igen vulkanen! Ingen idé, Mario. Stenen är för tung. Bara lugn, Luigi. Vi har ju tvättbjörnskraft. Kom igen! Sådär! Bumling iväg! Lite till vänster! Lite till! Åh! Håll den rakt! Oj! Det är ju otroligt! Vilken träff, Mario! För att vara nybörjare var du ganska bra själv. Mamma mia, Juniors föräldrar kommer hem om 15 minuter, Mario! Då är det bäst att vi snor oss tillbaks till röret så vi hinner till Brooklyn. Tillbaka i köket! Fantastiskt! Junior, vi är hemma! Om jag inte har badat får ni aldrig vara barnvakt åt mig igen! Alltså, om ni skulle vilja det. Håll andan nu, Junior. Nu så blir det dyka av. Junior, var är du? Men Junior, det är inte sant. Ni fick Junior att ta sitt bad. Tror ni att ni skulle kunna komma tillbaka på fredag? Oh boy, det vore toppen!